Jag har två frågor med anledning av någonting ledamoten sa i det tidigare replikskiftet med den socialdemokratiska ledamoten. Då nämnde ledamoten att vi i Sverige har blivit av med det fossila beroendet för tiotals år sedan. Och då är min fråga, menar ledamoten att målet om 100% fossilfritt redan är uppfyllt för svensk del? Den andra frågan rör ägandet av energiinfrastrukturen. Ledamoten tog upp att också vid ett antal tillfällen att i samband med vindkraft att ägandet då bestod av utländska intressen och att det var ganska illavarslande, så som jag uppfattade det. Redan idag ägs ju stora delar av den svenska energiinfrastrukturen och på produktionssidan, till exempel kärnkraften, av utländska bolag. Avser Sverigedemokraterna lägga fram förslag om att förändra ägandet av svensk energiinfrastruktur kopplat till utländska bolag? Tack, fru talman. Tack, Jessica Stegrud, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, Maria Lahti, för frågorna. Jag menade i alla fall att vi gjorde oss oberoende till väldigt stor del. Inte 100%, jag tror att det är en teknisk omöjlighet faktiskt om man inte har enormt mycket vattenkraft, och det har vi inte, den har vi maximerat. Men faktum är ju att vi gick från ett stort oljeberoende till att slippa det tack vare kärnkraften, och det har ju tjänat oss så otroligt väl genom årtiondena. Nästa fråga var gällande utländskt ägande. Nej, vi avser inte lägga några sådana förslag, men det är ett problem och jag tycker att man måste lyfta upp det, för att det är oroväckande att Kina tar till exempel den kinesiska staten, som vi alla vet vad det är för typ av styre, att de har ett allt större ägande inom svensk energimix helt enkelt. Det är ett stort problem och jag tycker att man måste höja ett varningens tecken. Det är nog egentligen min huvudsakliga poäng här. Också de här bolag, som man ser på bolagsstrukturerna, det är svårt att se igenom. Jag menar, vi har tyska staten som äger kraftproduktion i Sverige. Det är en helt annan sak än ett anonymt kinesiskt bolag utan insyn. Och återigen, jag tror att man måste se över det här med hela vindkraftsbolagen och dess struktur och varför intresset i svensk vindkraft är så otroligt stort. Min erfarenhet just som investeringskontroller är ju att det beror på någonting. Det beror ju på att det är väldigt lönsamt på något sätt. Ändå tyder inte siffrorna riktigt på det. Så att jag tycker att det är viktigt. Det är faktiskt att ta ansvar och inte bara springa före här. Med det sagt, Sverigedemokraterna, jag anser att vindkraft kan ha sin plats i energimixen. Det kan finnas ett behov av den, men det måste ske genomtänkt och det måste ske i samklang med både reserv- och balanskraftsmöjligheterna. Tack. Slutreplik, Maria Lahti, Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack också till ledamoten för svaren. Jag vill ta vid där ledamoten avslutade, att vindkraften kan ha en roll. Så uppfattade jag ledamoten nu i det här inlägget. Även om det tidigare inte har låtit lite riktigt så. Tvärtom har det låtit från olika håll så att man inte bara inte ska ha mer vindkraft utan till exempel ta bort existerande. Så min fråga kopplar lite grann till det. Vilken vindkraft som finns nu i Sverige avser Sverigedemokraterna arbeta för att ta bort? Och om inte, hur mycket vindkraft anser Sverigedemokraterna att Sveriges energisystem tål, så att säga, som har tagits upp i många sammanhang? Tack, fru talman. Tack, slutreplik, Jessica Stegrud, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Nej, det är inte sverigedemokratisk politik att montera ner befintlig vindkraft. Det är det inte. Det är ett enskilt uttalande som säkert är tagen ur ett visst sammanhang också. Så det är inte sverigedemokratisk politik i dagsläget. Nästa fråga var... Får ledamoten påminna mig? Okay. Hur mycket vindkraft? Just det, hur mycket vindkraft tål energisystemet? Ja, alltså min största invändning är ju att det här inte taktar. Jag nämnde innan här, Socialdemokraterna bland annat och tidigare regering där även ni ingick periodvis, banade ju väg. Man la ner planerbar kärnkraft eller man gav inte förutsättningar för den att fortsätta om man förde in massa förnybart i systemet. Samtidigt gav man inte ens i Svenska kraftnät ett ordentligt uppdrag att se till att det fanns balans och reservkraft. Och det
är ju en förutsättning för att systemet ska fungera. Det är så otroligt grundläggande. Så att frågan hänger egentligen ihop med hur mycket balans och reservkraft du har. Och den tenderar dessutom att vara fossil, för det ska vara snabbstartat. Så också det här med att det skulle vara så himla effektivt ur klimat- och utsläppssynpunkt i slutändan. Det är precis det jag frågasätter i mitt anförande. Man måste se till helheten här. Att föra in massivt med vindkraft, öka den andelen, det kommer kräva ännu mer regler och balanskraft. Den kommer antagligen behöva vara fossil. Och vad har vi då i slutändan vunnit? Stort frågetecken. Jag tror att ni vet mitt svar på den frågan. Så att, nej, vi måste tillbaka till en sund energipolitik. Och det är också det steget vi tar nu med Tidöavtalet och samarbetet med regeringen. Det måste finnas förutsättningar för att bygga just den här, bygga ut kärnkraften. För det är det bästa alternativet vi har idag. Vi har redan maximerat vattenkraften. Det måste beslut på naiviteten i svensk energipolitik.